Halloj allihop, hoppas det är dunder med er. Alltså jag vet, det blev ju lite deppigt alltså på förra liksom PvP-avsnittet. Men nu är vi tillbaka med ett nytt PvP-avsnitt. Och alltså jag har inte pratat med min brorsan än, men vi ska fixa, han ska fixa fina team till mig för PvP. Men nu kan vi köra Great League och där har jag ändå ganska bra Pokémon. Så jag blev riktigt taggad. Så nu ska vi köra igång och köra Great League och nå level 44 någon gång. Så lämna en like för att stötta mig, gå in och prenumerera, tryck på klockan, den har ni där. Följ mig på TikTok och Instagram, det heter jag, Johans Pokémon Go. Nu kör vi, välkomna till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go! Go! Riktigt fint, jag är riktigt taggad på Great League. Och vi som sagt är i rank 5. Men jag känner att Great League har jag ändå bäst koll på. Okej, nu är jag i rank 7. Här kommer det riktigt spännande. Kom igen, ta det lugnt. Vi börjar med Skarmory, det tycker jag ändå är bra. Mot Ninetales, den har ju, den kan ha kanske någon eldattack, jag vet inte. Oh, vad ska vi göra? Vi fortsätter med Skarmory. Politoed, okej. Tänker jag ska in med Probe Pass eller inte, vi blir blockade, det är helt okej. Vi skadar den väldigt mycket. Vad kan den här ha? Skarmory, jag gillar Skarmory väldigt mycket. Jo men vi ser. Okej, ja men det är bra. Vi båda har offrat en sköld om man säger så. Okej, vi låter den här träffa nu. Får vi se. Vilken typ av Weatherball. Alltså Weatherball finns väl på olika liksom. Alltså den har väl olika attacker Weatherball. Tror jag. Den finns väl i. Jag vet inte vad det här är för typ av Weatherball. Eller har jag fel eller har jag inte fel. Ni får skriva i kommentaren. Men det finns väl Weatherball med olika typer liksom. Typer av attacker. Typ Weatherball eldattack. Weatherball vattenattack eller? Jag vet inte riktigt. Okej, vi blir blockade. Jag vet inte om vi ska skölda, inte skölda. Vi har, men vi tar. Vi kör så här. Det är liksom. Vi kör på. Vi är positiva. Kom igen Johan. Great League, här är vi. Drar excellent. Drar riktigt fin skada. Skarmory är en fin Pokémon. Okej, okej, jo. Nej, jag har bytt helt fel. Okej. Men, det är ändå bra. Som sagt, jag har ingen aning varför jag switchade helt fel. Jag skulle byta till Probe Pass. Men vi gör ändå en skada som är helt okej. Riktigt dåligt switch. Ja, men det är det som det är. Vi kommer väl att nästan att svimma. Om vi har tusen in i Weatherball, nej det gör vi inte. Skarmory vill vi spara va? Okej, vi går in med Skarmory. Kom igen. Ah! Tänkte vi att vi skulle hunnit ladda upp med energi. Okej, nu blir vi krossade här successivt här. Men det som det är. Så vi har ju Rock Attacker och Probe Pass super. Det hade varit. Probe Pass är super effektiv. Som sagt, jag ville byta in Probe Pass, men sen kände jag. Ja, det blev som det blev liksom, vad ska jag säga. Kom igen, nu kör vi Rock Slide, Probe Pass. Jag gillar Probe Pass väldigt mycket alltså. Jag vet inte riktigt varför, men det har alltid funkat bra med Probe Pass. Vad händer då? Så ja, riktigt skönt alltså. Första vinsten. Claima ska vi göra här också. Nice. Vi förlorade ju ganska många matcher förra gången vi spelade, så vi får ju inte så mycket claima priser liksom. Men okej, vi går upp till rank 6 och jag vet liksom inte, okej, då får vi första stjärna. Alltså jag vet inte om jag liksom vill gå upp i rank, för jag möter ju bara svårare och svårare motstånd då. Rank 5 möter vi än i nu. Riktigt nice, jag ändrar om mitt team lite, eller alltså Azumarill byter jag in istället för Skarmory.
Okej, vi är supereffektiva. Stamfisk är ju riktigt seg, ändå liksom, vi är ju ändå supereffektiva med. Skadar väldigt, väldigt lite. Men jag tycker ändå det här är bra match. Riktigt bra, vi drar en excellent. Och vi drar ändå okej skada tycker jag verkligen. Tycker det här är en riktigt bra match. Därför jag vet liksom inte, det här liksom Rockslide, den kommer ändå göra hyfsat bra skada. Det var okej, det var inte jättemycket skada. Okej. Vi låter Rockslide gå igen. Ska vi se. Vi sparar våra sköldar. Är det värt det? Eller inte? Det får vi se. Vi blir blockade, det kan jag förstå. Vi ska hålla på bra. Nu känner jag att jag vill... Jag blockar nu. Vi kommer ju klara en till Rockslide. Men jag känner att nu vill vi ändå blocka. Men frågan är att... Okej, nu släpper vi den. Och frågan är här, i det här läget, där kanske jag skulle ha kunnat strunta i att göra Ice Beam och bara kört ner den med min snabba attack. Men det är så svårt att veta. Så det är, ja, Men, åh, den bytte. Riktigt bra, för nu vill jag göra min isattack. Men nu bytte den, så det var väldigt bra gjort. Not very effective. Riktigt, riktigt bra. Kom igen. Här luras vi här att jag tror vi kommer göra en gräsattack. Så nu får vi antagligen en sköld. Riktigt bra switch där när den bytte altarian alltså. Riktigt bra switch. Och nu vill vi ju ladda upp till Dazzling Gleam. Vad kan den här ha för attack? Ice Beam, Play Rough. Vi låter den gå. Ja, okej, Dazzling Gleam. Det hänger på att vi får den här. Excellent nu. Riktigt bra skada gör vi. Jag vet inte, jag känner för att skölda. Jag vet, alltså det är så här, jag känner för att skölda. Jag vet inte om det här är rätt eller inte. Nej men, Vi får se vad vi tar på. Jag skulle göra Dazzling Gleam. Riktigt dåligt gjort. Okej. Om jag skulle bara vakta lite. Såg ni vad nära det där var? Hoppas du överlever. Det kommer inte ske. Här är vi ändå supereffektiva. Vilket är super. Vilket är väldigt bra. Så Probopass på något sätt så funkar Probopass väldigt bra. Men jag ska inte säga att vi har segern. Det ska jag absolut inte säga. Ja, okej. Det var väldigt, väldigt viktigt. Nu känns det betryggande. Det känns som vi kan ha en seger nu. Excellent. Riktigt, riktigt bra. Säker vi för. Men det är inte klart än. Det är inte klart. Det var viktigt. Jag vet inte om man såg om hade någon vattenattack där. Alltså, men vad nice. Rank 9 möter vi ännu nu. Okej. Det här blir riktigt spännande. Vi har typ samma team. Jag bytte in en stamfisk istället. Okej, vi möter stamfisk också. Den är supereffektiv. Vi byter in stamfisk mot stamfisk. Det känns ändå smartast. Okej. Yes. Det här kommer bli... Ja, vi får se. Vi blir blockade. Det accepterar jag. Och Wigrove skadar ju väldigt mycket, tycker jag. Det känns som vi vill skölda. Det känns som det var helt rätt.
Nu fortsätter vi. Men nu skulle vi vilja ha, fighting attacker. För Wigoroth är en normal typ. Okej, vi blir blockade båda sköldarna. Så han fick ha så lite liv kvar. Jag vet inte om det är värt det. Vi låter den gå då. Jag vet, alltså det är så här. Mm, det var ändå bra. Muddy Water. Alltså vi har ju Earthquake där. Det är så här. Skulle jag sparat energi för det liksom? Eller? Det är svårt, det är så svårt att säga. Okej, vad ska vi byta in nu? Sharam, kom igen. Body slam. Antar att den har body slam. Så vi låter body slam gå. Yes, det känns ändå tryggt. Vi kan överleva en till body slam. Eventuellt. Då kommer vi ta så mycket liv kvar. Så vi tar en sköld. Det här är, nu är det jättechansning här. Jag vill bara liksom göra min snabb attack så att Wigoroth svimmar. Yes, jättebra. Vad får vi nu då? Vad möter vi för Pokémon? Nej! Åh! Oh, vi körde. Ja, det här är ingen bra match. Ingen bra matchup alls. Åh, vad synd. Som sagt, det är ingen chansning. Vi skulle spammat en landningsattack på direkten som då motståndaren gjorde. Vi är not very effective. Det här är... Man lär sig mycket. Vi får se nu vad vi får för skada. Earthquake. Oh. Där alltså. Ja, jag är ändå nöjd. Men ja, så kan det gå. Weatherball. Alltså här är Weatherball is. Yes, där är Weatherball is. Riktigt bra. Och nu ska vi se. Här är Weatherball eld. Som sagt, jag vet inte hur många olika Weatherball det finns. Men det finns antagligen eld, is, gräs kanske. Men i alla fall, vi har helt bekräftat eld och is har vi här. Okej. Ja, vad säger vi alltså? Tre matcher, två vinster, en förlust. Är jag nöjd med det? Ja, så jag är ändå nöjd. Men jag vill gärna ha tre vinster såklart. Då har vi 10 vinster i Great League. Vi har 16 i Ultra League. Och vi har 11 i Master League. XP'n har vi som sagt. Det är en del matcher kvar. Men vi är närmare nu än någonsin att gå upp till level 44. Och med detta får ni jättegärna nu lämna en like. Gå in och prenumerera, tryck på klockan. Den har ni där. Och jag tackar återigen till alla som stöttar mig. Och kollar på de här PvP-matcherna. Mot level 44, det är ju hur nice som helst. Följ mig jättegärna på Instagram och på TikTok också. Det heter jag, Johans Pokémon Go. Och har ni missat eller har ni inte missat, på min Instagram har jag och Pokétalk ett samarbete där vi har en giveaway där vi ger bort 2 styckna Elite Trainer Boxar från Evolving Skies. Där 2 styckna vinnare kan vinna en Evolving Skies ETB var. Det är hur fint som helst. Så gå in på den på... Man är så hypad här. Men i alla fall. Spår tillbaka. Så gå in på min Instagram. Och kolla på giveawayen. Den är riktigt, riktigt nice. Ni är underbara. Ni är bäst. Vi ses på ett nytt avsnitt här. För Johans Pokémon Go. Hej då. Nu har jag lite svårt att... förstå. Förstår ni vad som händer just nu?